Underbar tillbedjan. Tack så mycket Kristina och Karl. Det är jättemycket stor privilegium för mig att jag predikar idag i svenska språk. Jag ska säga att många år förut, kanske 30 eller 20, kanske 40 år förut. Många människor, missionärer från Svenska. Svensk människor gick till Pakistan. Svensk missionär gick till Pakistan. Och som jobbade där. De lärde sig urdu. Men när de pratar urdu med oss, det var jättesvårt för oss att förstå vad de säger. Men vi kristna människor i Pakistan är förlåtet personer. Så vi förlåter dem. Nu en pakistani person är här och ska predika en andra språk. Det är nu min språk, min svenska, det är jättesvårt för mig. Och jag tror att vi är förlåtet personer. Så du ska förlåta mig när jag ska fel. Jag har inte mycket ord i svenska. Min grammatik är fel. Jag inte vet vad du behöver. Men där är en, han vet vad vi behöver idag. Så han ska prata med oss idag. Jag ska läsa en text, våra 3 versen, det är från Johannasevangeliet kapitel 4, 28-30. Här det står: kvinnan lämnade sin vattenkruka och gick in i staden och sade till folket: kom så får ni se en man som har sagt mig allt jag har gjort. Han kanske är Messias. Då gick de ut ur staden och kom till honom. Jag jobbar med UN internationella med minst några människor. Jag använder hela media och delar evangeliet med dem som inte har evangeliet. Här jag ser en sak att Jesus kom till brunnen vid Sikar i Samaria. Sikar var en stor och jättekänd stad i Samaria i Jesus tid, i Nya Testamentet. Kanske han var trött och han var törstig. Men där är en andra saker jag tycker om. Det var Guds plan för samariska kvinnan. Att Jesus talade med henne. Och hon kommer ut från mark till ljus. Det var Guds plan för henne. Jesus pratade med en kvinna vid brunnen. Och Jesus visade henne spegeln är sitt liv. Jesus visade henne spegeln är sitt liv. Och jag tror att idag håll igen
ska visa till oss den andliga spegeln av våra liv. Var vi stannar idag. Det är jätteviktigt att vi måste tänka på. Hon insåg att han inte var en vanlig man. Hon tycker om att han är kanske profet. Kanske han är Messias. Kristus, i grekiska heter Christus. En person som är den smorde. Jag tycker om kanske hon vet att Kristus ska komma. För att nu hon tycker om att kanske han är samma Kristus hela världen väntar på. Sen jag tycker om att det kvinna, när hon hör om Jesus Kristus, han talade om hela livet av det kvinna. Och hennes liv förändrades. Sen hon var glad och vill berätta för andra. Hon var glad, ville berätta för andra människor. Hon gick tillbaka till hennes stad och pratade till hela byn, eller staden. Vad händer med mig? Kom och se en person. Han talade med vad jag gjort i mitt liv i förut. Kanske han kan hjälpa dig också. Jag ska säga att det var en ny start. Ny start var i hennes liv på det dagen. För att hennes liv var i mörker förut. Nu när hon träffade med Jesus, hon var förvandlades. Och för att nu, där var en ny start i hennes liv. Det är bara en ny start. Jag ska säga det var första söndag av 2020 i hennes liv. Kanske det var första dag, första söndag av första veckan är en nytt år av hennes liv. Kanske det var första söndag av första månad av hennes år i ny liv av det kvinna. Nu, när hon gick tillbaka till staden och pratade till andra människor, folk trodde hennes vittnesbörd och kammaren har att vem är Jesus? Vem är Jesus? När hon träffade Jesus efter det, där var en förvandlades i hennes liv. Och hon började vittnesbörd till andra människor.
fråga för mig och för dig. När var första dag i våra liv när vi började nyår i våra liv, i andliga liv? När var första dag? När var det första söndag? Eller när var det första månaden? Om du frågar mig, det var 8 oktober 1984. Det var första januari för mig. Det var första dag för mig. Det var nyår för mig. Det var nystart för mig. När var nystart i din liv? Tänker de på. När jag accepterade Jesus Kristus, när det var nystart i min liv, efter det att jag gick till bibelskolan, seminarium, och efter det jag började dela evangeliet med muslimer i Pakistan. Och jag använde TV och andra mediafaciliteter i Pakistan. Det kvinna, islamiska kvinna, när var första gång i hennes liv att där var förvandlades i hennes liv. Han började predika eller vittnesbörd om Jesus Kristus till andra människor. Vi tycker om var vi stannar idag. Det är en jätteviktig fråga till oss. Så efter det första januari i våra liv, vad vi gjort för ord för våra frälsare Jesus Kristus. År byter och kommer andra åren, kommer andra år. Vi måste fråga till Herren att där är en lite förvandlades change i våra liv eller inte. Vi måste tänka om. Jag ska säga en sanning här. Jag känner en person som sitter här. Kanske 1,5 år förut. Han accepterade Jesus Kristus. Han var döpt här. Och efter det, när jag träffar honom här i dörren eller inget problem bara. Så jag frågar honom, hej, hur mår du? Så sen han börjar fram, tack Gud, prisa Gud. Sen han börjar vad Gud gjort i hela veckan i mitt liv. Vi pratar alla vad Gud gjort i hans liv. Han är kristen. Du vet, jättebra till honom. Och det är jättesvårt att bromsa honom när han pratar. Det vad Gud gjort i hans liv. Jag ber dig att aldrig trycka på hans broms. Utan en start uppmuntrar honom så att kan han gå så. Ja. Det är bra. Och alla troende måste bli berätta till andra vad Gud gör i min liv. I mitt liv. Det är jätteviktigt och jättebra. I
Uppenbarelseboken kapitel 3, vers 20. Jesus säger: se, jag står vid dörren och knackar. Om någon hör min röst och öppnar dörren, ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Vi tycker om det är bara för syndare människa. Jesus knackar på dörren av synden. Det är också rätt. Men han knackar på dörren av troende människa också. Han knackar och säger: vad ska du göra i 2020? Du ska sitta still, sagt, tyst. Eller du ska göra som sagt för mig. Idag vi måste besluta att vad ska jag göra för min frälsare Jesus Kristus i 2020. Det är jätteviktigt att vi bestämmer och beslutar. Om det är som problem i våra liv, att varför jag är inte vittnesbörd, vad kan bli det problem? Vad det problem kan bli? Det var en familj, man och fru. Man var dålig person. Jag vet inte vad han gör, men efter flera år han var i fängelse. Polisen gripade honom och nu han var i fängelse. Kanske 7 eller 8 år han var i fängelse. Hans fru glömde honom, att kanske han ska komma inte. Nu jag är ensam. Och han ska stanna där i hela liv i fängelse. Men kanske efter 8 år, de beslutade du kan gå till hem. Han var jätteglad. Jag ska gå till Pakistan och träffa min fru. Han var jätteglad att jag ska boka. Jag ska gå och boka till min hem. Och jag ska träffa min familj. Han åkte i hans dörren av hennes hem. Och han bankar på dörren. Blutar på dörren. Knackar på dörren. Men där var inte svar. Sen han blankar på dörren och säger: åh, Parvin var heter av hans fru. Parvin, jag är din man, öppen dörr, jag är här. Sen, kanske efter flera minuter, hon kommer ut, öppnar dörren, säger: han är min man. Han stänger dörren en gång till. Du vet varför? Vi måste veta varför hon stängde dörren. Hon stängde dörren för att hon var en andra man inne. Så för att hon var inte accepterad hans man som stänger på dörren. Vilka män är inne för oss? Att vi
inte följer är inte vittnesbörd för våra man Jesus Kristus. Vi måste tycka om. Vi måste tycka om det, är jätteviktigt. Och inte bara det. Men jag ska säga, den andra männen i berättelsen kan i våra liv vara köttets begär. Köttets begär. Det andra man kan bli ögonen begär. Det andra man kan bli högmod över livet goda och mer och mer och mer. Vi måste tänka om att vem är andra män jag lever med? Det är inte bara en person som har 2 ben. Nej, det kan bli som världen saker, ting också. Världens ting också. Jag måste tänka om vad händer med att jag inte är vittnesbörd för min frälsare Jesus Kristus. Vad är det? Det är en jättebra dag när vi kan ha en ny start av nyår i våra liv. Vi måste bekänna att jag var fel i 2019. Men i 2020 jag ska bli din vittnesbörd för andra människor. De känner det inte. Det är gott predika för mig och för dig. Gud välsignade oss, tala med oss och han hjälper oss att följa våra Jesus Kristus. Tack så mycket. Gud välsignade.